Och då ska jag presentera vår gäst. Välkommen Anders Björklöve. Tack. Du arbetar på Folktinget med utbildningsfrågor. Ja. Ja, i Tammar Forest har man en språkstrategi. Hur viktigt är det att ha en sådan här strategi? Jag tycker att det är utmärkt att man i Tammar Forest har gjort upp en sån här strategi och har jobbat med den och involverat läraren, eleverna. Det är utmärkt därför att det är väldigt viktigt på de här språköarna där den svenska minoriteten är en verklig minoritet, att man har möjlighet att använda sitt eget modersmål naturligtvis i skolan, men det finns ju också många andra sätt att förkovra och hålla sitt modersmål i liv, och det ingår här ju i den här språkstrategin att hur man ska göra det. Och framförallt en samverkan mellan hemme, skolan, lärarna, eleverna. Det tycker jag är det som är det fina. Du säger här att det är viktigt att ha en språkstrategi, men väldigt få svenskspråkiga skolor i Finland har en sådan. Är det här något som nu allt fler skolor kommer att ta i bruk? Det får vi ju hoppas på. Man måste i varje fall komma ihåg det att varje skola är unik, varje ort är unik. Men på de här orterna där svenskarna utgör en liten minoritet, så visst skulle det vara på sin plats att man skulle dokumentera det här på något sätt. Att vad har man för målsättningar? Hur ska man jobba för att stödja eleverna i sitt modersmål och i språkstudierna? Och framförallt den här, att få till stånd den här samverkan. Är det något som ni på Folktinget kommer att jobba för? Vi har ju ett utbildningsutskott där på Folktinget som sysslar med utbildningsfrågor och så vidare. Och vi har haft språkbad, tvåspråkiga skolor så vidare på vår agenda. Och varför inte också det här i framtiden? Men hur stor ser du att risken är att det bara blir ett papper och inte ändå omsätts i praktiken? Jag tror ju att säkert har man ju något slag av språkstrategier också i andra skolor. Men det här är nu dokumenterat och jag tycker att det är viktigt alltid att har man en strategi så ska man ju också kunna följa upp den. Och har du den inte dokumenterat på papper så är det betydligt svårare. Och sen säkert hela den här processen som sådan väldigt viktig, att när man gör upp den här språkstrategin och engagerar de här olika grupperna, så det är ju då som det säkert kommer tankar och idéer fram, nya sådana också som sedan blir dokumenterade. Precis. Och Folktinget samlas till session just i Tammar Forest nu på helgen. Finns utbildningsfrågor med på dagordningen? Utbildningsfrågor finns med på alla av Folktingets sessioner. Det är ju en mycket, mycket central fråga alltid. Men kan vi vänta oss några utspel gällande en- eller tvåspråkiga skolor? Kanske inte det. Jag tror i varje fall att nu för tillfället så är nog de här stora strukturreformerna, kommunreformen och social- och hälsovårdsreformen, kanske mera på tapeten, och vi har det här justitieminister Henriksson där som ska inleda den allmänna debatten. Men jag är helt säker på att också utbildningsfrågorna kommer att få en central roll, åtminstone under lördagen då vi debatterar de här frågorna. Men ni har mycket att diskutera under helgen. Tack för att du kunde komma hit ikväll, Anders Björklund. Tack.